om du inte säger något får du lira en bit sen till soffan. Ja, det lirar jag. Ja, det är bra. Okej. Okay. Juryn får några fina blommor här för sitt gedigna jobb. Tack så jättemycket. En stor applåd för juryn. Okej, ni ska faktiskt få, ni har fått diplom. Ni har fått en check. 50 000 var det. Och ni ska få någonting väldigt fint. Dessutom. Här är ett original som Lars Åberg har gjort. Och det får ni ha hemma på vägen. En till dig. Och en till Douglas. Varsågod. Varsågod. 9000 inspelningar. Började du din bana i gruppen Telstar, stämmer det eller? Jag började inte min bana i Telstars, men ganska tidigt, 1964. Ja, och innan dess hade jag lirat med Sim Almqvist faktiskt på turné, med Boris eller Beatdogs. Och innan det var det Little Gerhard. Okej. Ja, och lite sånt där. Så att, och innan det så var det Nalen och Kingside med lite olika rockband. Så att, nu är vi alltså, var är vi nu någonstans i år? Nu är vi nere på slutet. Nej, vi är inte riktigt i 50-talet. Ja, vi är 58. Okej, okay. Mitt födelsår med andra ord. Okej, okay. Fantastiskt. Ja. Sture kom in i början av 60-talet och där kom Hasse in ganska lika. 1963 har vi konstaterat i ett radioprogram som sändes igår. Och det var efter din tid i Violence, eller hur? Just det. Och berätta lite, om jag får gå över till dig då, Hasse, här med vad Violence, var det din första riktiga musikaliska... Ja, det kan man säga. Jag var 15 år, jag hade nog popband eller rockband innan dess. Men sen, det var de första. Och vi spelade på ungdomsgårdar också runt i Stockholm. Det fanns ju massor. Och sen en kväll så kom det en kille och frågade om vi ville spela in en skiva. Ja, så det kan vi göra. Så gick vi igenom lite låtar och det var ingen som sjöng utan det var gitarrmusik bara. Vi behövde ju ha en sångare. Och då snackade vi igenom det hela med kväll, vem vi ska ta, vilka vi hade sett ut på alla de här ungdomsskolorna som var bra. Det var en kille vi gillade där som var lite drag och allt sånt. Och det var Göran William, så vi frågade honom, ska du hänga på? Ja, visst, det är kul. Och han är här ikväll, så om jag säger fel, men jag kommer ihåg när vi spelade första inspelningen. Vi hade väl repat lite då, så skulle vi upp till... ja, vad fan... Eversberg! Tack, Erik! Jag hörde någon historia om när ni var i Tyskland och lirade på en klubb tillsammans med ett annat engelskt band. Ja. Vilka var det? Det var Beatles. Och det var faktiskt så att, du får rätta mig nu här om jag har fel, men de var förband till oss alltså. Det är faktiskt sant. Det kräver en applåd. Det var en jättestor lokal, en rockklubb, och det var massor med folk hela tiden som uppträdde. Och jag tror att de började kanske klockan 8 på kvällen och gå till 4 på morgonen. Och det här pausbandet hela tiden, det var Beatles. Så att om vi lirade klockan 10 nu så hade de spelat före oss och efter oss spelade de igen och sen kom Little Richard och sen spelade de igen. Och så. Men vi pratade med killarna och de var jätteglada att de hade spelat in en platta. Och jag var superglad om det hände någon så fick de åka hem till England. För de hade tagit det här jobbet för pengarna. Och det var ju...
Men sen när de slog igenom så körde ni med dem här i Sverige, var det så eller? På någon turné? Ja, det där minns inte jag faktiskt om jag var med där då eller inte. Ja, hade du på kanske var det så? Jag var med, ja. Men jag, alltså, jag vet inte om det här ryktet stämmer, Jerry, du kanske ska fylla igen. Men när du la av då i den här gruppen, så var det 63? Ja, så, 63 var det. Så fanns det liksom plan, man ville liksom fråga om inte George då, George Harrison, kunde ta din plats. Stämmer det eller? Ja, det hörde jag aldrig om, men Jerry, han säger det. Nej, det var en fråga kanske. Det var en fråga där, ja. Han är ju en gitarr också. Jag tycker det här är fantastiskt. Det här är så nära National man kan komma faktiskt. Där finns något som heter Musicians Hall of Fame. Och jag tycker att det bör bli dags för det i Sverige också. Musicians Hall of Fame. Där dessa grabbar definitivt ska ha två plakat på väggarna med stålkastare och allt. Så till, se till nu ni som har inflytande i branschen. Se till att vi får ett Musicians Hall of Fame också. Hasse, grattis!